Jaha, vad har vi här då? Ja, en liten usch, push. Det här drevet var ju, eller axeln till. Ja, man får ingen skärpa. Det var helt slitet. Alltså själva tänderna, ni ser de här fyrkantiga. De var helt rundade överallt. Så den här byter jag ut mot en bättre begagnad. Och så fick den ett nytt lager. Jaha. Den där byttes ut. Sen har vi fått ihop den här lilla växellådan. Det var ju 2 år sedan sist, så man visste ju fan inte vad fan det var. Så nu är det bytt och sen är den här tandmojen bytt. Nu ska vi se om vi får någon ordning på det här. Usch, pushen. Jag har väl inte varit så noga med att tvätta den, men det får jag göra sen. Jag skiter i det. Jag får se ut så här. Jag gnuggar lite. Jag hade lagt reven på mellanaxeln här lite bara på bordet, så att jag hoppas jag har fått ihop den rätt. Och sen den viktigaste grejen, den här. Den har fått nya tänder. Så, ja, vi får se. Sen får den nya kolvringar och lite honat och donat. Ja, så får vi se hur det går med stackars urspursen.